Hej! Det här avsnittet sitter jag i en marina utanför Saint-Tropez och redigerar. Och det blåser storm ute alltså. Det är helt sjukt. Jag vet inte hur mycket det blåser, men det är så att det är svårt att vara ute och gå. Och i natt var det ännu värre. Men Jenny, den galningen, hon har gett sig ut för att handla. Får se om hon kommer tillbaka. Hon har varit borta jättelänge. I alla fall så i det här avsnittet åker vi från Bornholm till Polen och seglar en bit in i Polen där vi tar ner masten och sen kommer vi äntligen ge oss ut på kanalerna. Hoppas ni vill hänga på. Hej! Innan vi lämnade Bornholm kopplade vi in solcellerna på båten, handlade mat och så passade vi på att äta glass i sommarvärmen. Vad var det som hände nu? Men vi fick så god service när vi skulle beställa glass. Jag ansträngde sig så mycket för att vi skulle förstå. Och då så sa jag, vad luktar det på svenska? Vad sa han då? Ja, jag är från Sverige från början. Okej, tack. Ja, det var kul. Det var roligt. Dagen därpå var vi uppe med första gryningsljuset och styrde ut ur hamnen klockan 05.15. Över Bornholm var det oväder med åska och regn, men vi lyckades precis hinna undan. I början av dagen var det friska vindar och vi susade fram i 7 knop med revat storsegel och bara en liten flik utav förseglet. Båten lutade ganska ordentligt. Efter en stund mojnade vinden och vi gled fram i 3-4 knop. Det var en behaglig men ganska lång seglats. När solen gick ner blev det mörkt och det kändes lite läskigt att vara i ett främmande lands farvatten. Dessutom gick styrbordslanterna sönder, men vi klarade oss ändå fram till en liten fiskehamn i Svinov där vi la till klockan 12:30 på natten. Efter den långa seglatsen tog vi sovmorgon dagen efter och när vi väl vaknade så höll fiskarna på att lasta av sin fångst på kajen. Vi gav oss ut på promenad och hamnade så småningom på en strand. Vårt ursprungliga mål i Polen var inte Svinov utan Swinoujscie och nästa dag styrde vi kosan dit. På vägen fick vi oväntat besök. Vad var det som hände, Jenny? Kustbevakningen eller? Ja, vad ville de då? Fråga vart vi kom eller vart vi hade åkt ifrån och vart vi skulle. Och kanske vilket hemmahamn vi hade. Ja, och när vi skulle vara framme i Swinoujscie. Kanske blev vi mottagna där då. Ja, kanske. Spännande ju. Ganska spännande. Ja, det var det. Men det gick bra. Ja, det gick bra. Vi stannade en natt i Swinoujscie innan vi fortsatte på diverse floder och sjöar. Ett alternativ hade varit att ta ner masten här, men vi hade fått ett tips om en liten marina i närheten av Stettin där det skulle vara betydligt billigare. Så vi fortsatte med masten uppe och kunde faktiskt segla hela vägen till Yacht Club AZS. Det var en mysig liten marina och vi unnade oss ett restaurangbesök. Det blev stekt fisk med pommes och en gurksallad med gräddfil och dill. Här tog vi ner våra segel och förberedde för mastnedtagning. Dessutom passade Jenny på att märka upp båten. För vi har läst att i kanalerna måste man ha något slags registreringsnummer och namnet på båten måste även stå i fören. Vi fick hjälp av en bossman som pratade mycket polska och lite tyska. Dessutom fick vi sällskap av en liten farbror som faktiskt kunde några ord svenska. Han hade kört lastbil i Sverige som unge. Det var en del bryderier kring hur det skulle gå till, men till sist var masten nere och lades på däck helt utan tillbud. Och kalaset visade sig kosta 70 zloty. Det är ungefär 160 svenska kronor. Så det var ju fantastiskt billigt. Tyvärr hade vi inga kontanter, så vi fick ta bussen in till stan för att ta ut pengar. Nu lämnar vi marinan, ger oss ut i riktiga Polen. Det kan vara det sista
ni ser av oss. Tror du inte det? Nej, det tror jag inte. Ja, jag vet ju hur det är i Polen. Förlåt, jag bara skojar. Jag bara skojar. Ingen ska råna oss. Se hur vi ser ut. Ses sen. Hej. Ja, nu är vi inne i Polen. Vi har plankat på bussen. Jenny kunde inte betala biljetterna. Så vi åkte ändå. Vi ska betala dubbelt på vägen hem. Slut. När vi hade reglerat vår skuld och fyllt på vatten och övriga förnödenheter var det äntligen dags att börja vår kanalfärd. Det började bra med fint väder och nästan ingen vind, vilket ju är himla bra för oss eftersom vi inte har någon dieselmotor i våran båt utan en elinombordare. Men vi har också en liten bensindriven utombordare som vi använder mycket på de långa transportsträckorna, framförallt i Tyskland. Så småningom blev det dock lite sämre väder med regn, men vi var lika glada ändå. Jag var ung en gång för länge sedan med flottare med karm. I varje by, i varje hamn hade jag en liten famn. Du kan inte väl. Du kan inte låta. Vi kanske inte hade förberett oss exakt så noga som vi borde, men en sak som vi var helt säkra på var att det skulle vara 3,5 meters fri höjd hela vägen till Medelhavet. Och därför har vi satt våra solpaneler och antenner på en höjd av lite drygt 3 meter. Så ni kan ju tro att vi blev förvånade när det visade sig att första bron var bara 2,95 hög. Men en del av bron var öppningsbar, så då fick vi för första gången använda vår VHF-radio. Du går ner ganska nära. Obsluga måste här i sportbåt Moni over. Heter det, eller vad man säger på tyska? Ja, vi får säga på engelska. Tyska menar jag. Men över, over. Über? Vad säger man där? Det vet jag inte. Vi kan säga over. Ja. Han hör väl att jag inte är inhemsk kanske. Ja. Obsluga måste. Hier ist Sportbåt Moni. Dessvärre fick vi inget svar, så vi närmade oss försiktigt bron och bestämde oss för att det är nog lågvatten. Så att det går säkert bra ändå. När vi väl kommit under bron fortsatte vi söderut på väståder och vid 17-tiden la vi till längs kanten i en by som heter Garz, och där träffade vi bland annat en liten hund som heter Sonny och några hönor. Dagen därpå gav vi oss av redan 5:15 på morgonen. Då låg det dimma över vattnet och det var väldigt tjusigt i soluppgången. Vi såg också ett vildsvin som simmade rakt över kanalen. Vi har mött och blivit omkörda av ett flertal stora pråmar, men även en del fritidsbåtar. Vi har till och med sett en annan segelbåt med masten på däck. I Hohenstaten gick vi in i vår första sluss, sen Göta kanal, och senare på dagen fick vi också åka med i ett stort lyftverk 36 meter upp i luften i Niederfinov. Och på kvällen kom vi fram till en by som heter Eberswalde där vi stannade för natten. Och precis vid den kajen där vi la till hade några brandmän övning. Så då kikade vi lite på dem. Och det får vara allt för den här gången. I nästa avsnitt så fortsätter vi slussa oss genom Tyskland in i Holland och Belgien. Häng på!